Nej, jag vill bara säga välkomna till studion som är vår lilla scen här på Globala torget. Och nu har vi kämpat hårt hela dagen och kommit nästan i mål. Vi har ett samtal kvar. Och välkomnar Jörgen Knutsson där. Vi har Martin Bletcher där. Och Mats Fält. Välkomna. Ni får presentera er själva vidare och så kör vi igång det här samtalet. Tack så mycket. Då säger jag också välkomna hit. Kul att se några här som vill delta i det här samtalet. Vi ska försöka ha lite tid för frågor mot slutet också. Jag heter alltså Jörgen Knutsson. Jag är ordförande för Vänskapsförbundet Sverige-Israel i västra Sverige. Och Vänskapsförbundet är då en organisation för vänskap med Israel. Vi försöker informera om saker som har med Israel att göra som inte tar sig in i den dagliga pressen som mest handlar om konflikten med, mellan Israel och Palestina. Men det finns mycket annat att säga om Israel. Vi har under eftermiddagen haft vad jag kanske skulle kalla någon sorts missöde som vi möjligen kommer att återkomma till i slutet som har med demokrati att göra. Men vi går på vårt ämne. För vi har satt en ganska lång rubrik. Varför rankas Israel så högt i undersökningar av demokrati och mänskliga rättigheter? Och frågan är då ställd som en varför-fråga. Men innan dess så måste man ju veta hur högt rankas Israel. Jag tror att det är du, Martin, som ska svara på det. Ja, hejsan. Jag heter Martin Bläcker. Jag jobbar för Vänskapsförbundet Sverige-Israel. Kul att vara här. Det är nämligen så här att Israel är rankat väldigt högt av en organisation som heter NGO som heter Freedom House. Freedom House är en tankesmedja, en organisation som har verkat i USA sedan 1942, om jag inte missminner mig, och är väl ansedd. En annan organisation, eller en annan ansedd tidning är The Economist, och de har någonting som heter The Democracy Index. Och The Economist, jag vet inte om folk känner till The Economist, men det är ju en tidning som är grundad på 1800-talet, och där, även där så är Israel rankat högt. Man är på The Economist så är man rankat 23 av världens 160 länder. Då ska man komma ihåg att Israel är då rankat före väldigt många europeiska länder. Du har alla östeuropeiska länder, du har Spanien, Portugal och Italien man är före, och man är också före USA. Och de här tankesmedierna och tidningarna, då kan vi komma in lite mer in på det senare, vad de tittar på. Så Israel rankas som demokrati högre än USA? Ja. Hur klarar sig Sverige i den här jämförelsen? Förlåt. Hur klarar sig Sverige? Ja, Sverige får ju, de skandinaviska länderna får ju högsta betyg. Ja. Okej. Finns det några problem här? Är det någonting som är konstigt som vi behöver upplysa om? Så är det några repor på polityren här? Eller är det genomgående så att på allt de mäter så klarar sig Israel väldigt bra? Man ska väl komma ihåg att den här undersökningen som de gör både på Freedom House och The Economist har man inte tagit med situationen på Västbanken, Gaza, östra Jerusalem. För där anser The Economist och Freedom House att det är liksom områden som är under frågesättande. Eller säger man då under palestinsk kontroll, eller att det är ockuperat då. Så att de områdena inkluderas inte i de här undersökningarna. Nej. Vill du kommentera detta, hur högt Israel hamnar i de internationella undersökningarna? Nej, det intressanta är väl att det blir liksom en icke-fråga att Israel är så demokratiskt och så fritt. För att det är ju i stort sett ingen som ifrågasätter det. Och det är ju bra. Men samtidigt blir det konstigt, för att då pratar man liksom inte om det som en del av konflikten. Och det är ju uppenbart, tycker vi, att det är en väldigt viktig förklaring till att den här konflikten aldrig tar slut. Att det finns bara ett land som är demokratiskt och fritt. Och de andra länderna är mer eller mindre diktaturer, korrupta. Man blir ihjälslagen om man är homosexuell och så vidare. Man slänger oppositionella i fängelse och så vidare.
Så att det blir liksom baksidan av att Israel gör det här så bra blir ju att demokratifrågan på sätt och vis försvinner ur diskussionen. Och egentligen borde den ju ha en väldigt stor del av, den borde vara en väldigt central del av diskussionen. För att det är ju uppenbart att det kommer nog inte att bli någon lösning så länge de här länderna runt omkring ser ut som de gör. Och dessutom är det ju så också att det blir ju sämre i länderna runt omkring. Det är inte bara det att Israel blir bättre, de andra länderna går bakåt. Det är väldigt bra när folk förutser nästa fråga som man inte har hunnit tala. För jag tänkte just säga det att okej, vi konstaterar att Israel är en demokrati på alla områden. Ja, då är problemet löst. Vad ska vi prata mer om här? Men det finns en omgivning som är relevant i sammanhanget att prata om. Men jag ska ta upp en del av det som då sådana som inte tycker som vi tar fram. Det sägs ju att det inte är lika rättigheter för alla i Israel. Hur är det med det? Det är ju så här att Israel består idag av 23% antingen israeliska araber eller man definierar sig som israeliska kristna. Och de är undantagna från att göra militärtjänstgöring precis som ultraortodoxa judar. Och det beror på att man insåg att man riskerade hamna i en konflikt om det är så att man skulle då göra värnplikt mot kusiner, bröder, systrar på Västbanken och Gaza. Och därför gjorde man så att de är undantagna från att göra värnplikten, men de har möjlighet att göra det. Och vi ser ju flera nu israeliska araber nu som går in och förespråkar Israel i internationella sammanhang, som gör värnplikten i olika militära förband. Men det är ju någonting som, det är ändå en särregel för dem, ja. Men jag tror att många ryssar, inte minst i dessa dagar, skulle tycka att det var en förmån att slippa göra värnplikt. Så att det är ju inte en diskriminerande regel. Finns det diskriminerande regler av någon sort som ni känner till? Nej, egentligen gör det väl inte det. Alltså om vi nu pratar om Israel, landet Israel. Så nej, alltså det är ju det som är intressant, att de får massa kritik för att de diskriminerar. Men samtidigt är det ju liksom, det finns araber i högsta domstolen. Det finns massor med araber som jobbar på höga positioner inom administrationen, sjukvård, universitet, i princip alla områden av samhället. Det finns araber som, israeliska araber som representerar Israel som ambassadörer. Och, alltså på ett helt annat sätt än i många av de andra länderna, som ju också ofta är splittrade etniskt och vissa grupper blockeras från att ta plats i samhället. Mm. Okej, men en av de frågor som jag vet dyker upp då, som påstås innehålla någon sorts diskriminering, det är ju det som kallas the nation state law, nationsstatslagen, som stadgar att Israel är en judisk stat. De har den här flaggan som vi har borta i vår monter. Huvudspråket är hebreiska. Är det inte diskriminerande då? Alltså det intressanta är ju att det är bara den judiska staten nästan som blir kritiserad för detta. Det finns ju massor med länder som har på gott och ont i sina konstitutioner att det är en fransk eller polsk eller vad det nu kan vara stat med en viss språk som är skyddat och så vidare. Men i de flesta demokratier som funkar på det här viset så är ju inte de där deklarationerna något problem, för man respekterar alla människors rättigheter ändå. Och alla pratar polska i Polen, så liksom det är ingen liksom stor debatt om just det. Och så det blir ju väldigt konstigt att Israel slår fast på papper någonting som är standard i de flesta andra länder. Men det är bara när det är Israel, bara när judarnas stat gör det här som det blir kontroversiellt. Men det har ju inte sänkt statusen eller rättigheterna för någon annan grupp i Israel ett endaste dugg. Mm. Och när det, ja, du vill kommentera. Jag ska bara säga att Israel har ingen konstitution. Man var fullt upptagen med att försvara sig 1947-48, så att man hann inte skriva och konstituera en konstitution. Man har en självständighetsförklaring och man har ett antal grundlagar. Och utifrån det så gjorde man då, antog den här nationalstatslagen
som sa då att hebreiska är språket och det officiella språket och Israel är en judisk stat. Det är ju det är egentligen ingenting nytt, för det står både i grundlagarna och i självständighetsförklaringen. Jag tänkte just säga det. Det är ju ingen hemlighet. Vi har vetat sedan 1948 att Israel skulle vara en judisk stat och flaggan och så vidare. Men ändå blev det en hel del liv när den här nationalstatslagen antogs för, vad det nu är, 3 år sedan, någonting sånt. Alltså, förändrade nationalstatslagen någonting i verkligheten, eller var det bara det att man skrev ner hur verkligheten hade varit i många år? Det var många, politiska påtryckningar från NGOs, alltså icke-statliga organisationer utifrån, och politiska partier inne i Israel som ville, eller som ifrågasatte Israels karaktär och beskrivning av sig själva som en judisk stat. Det finns ett antal arabiska partier i Knesset, i israeliska parlamentet, som var av den åsikten. Det var utifrån det som då den dåvarande regeringen antog det här för att förankra det än mer. Staten ifrågasattes inifrån, och då skrev man ner det som hade gällt som tradition, så att säga. Men det hände ingen materiell förändring för en arab i Betlehem, en arab i östra Jerusalem. Nej, ingen materiell förändring hände. Däremot så var det så att tidigare så har det varit så att man har haft de officiella språken har varit hebreiska och arabiska. Mm. Nu står det i nya nationalstatslagen att arabiska är ett skyddat språk. Okay. Så hebreiska är officiella språket och arabiska är ett skyddat språk. Ja, och gatuskyltarna. Och det var ju inte konstigt. Det var ju inte konstigt eftersom de gamla bestämmelserna var från brittiska mandatet. Mm. Så att... Och gatuskyltarna är på olika språk. På hebreiska, på arabiska, på engelska och så vidare. Ja. Ja, men jag noterade 3 såna här grejer som jag ville ta upp med er. Som har varit i debatten. NGOs, sa du, alltså non-governmental organizations, de har ju blivit väldigt betydelsefulla i vår tid och får väldigt genomslag i media för olika åsikter som de framför och så vidare. Och de finns ju hur många som helst som vill olika saker. Men vi ser ju också att det ibland kommer konstiga rapporter ifrån det hållet, som till exempel, då ska jag inte nämna Amnestys rapport om Israel, utan Amnestys rapport om Ukraina, som om man tittar på den är väldigt konstig helt enkelt. Men alltså NGOs kan vara av olika kvalitet. Amnesty är ju ändå en av dem som har ett internationellt gott rykte. Men det var det så för något år sedan att Israel terrorstämplade 6 stycken NGOs. Och det blev ju liv om detta här i Sverige. Vem vill kommentera det här? Det var väl inte snällt? Ja, de 6 organisationerna har ju band till någonting som heter Popular Front for Palestine, som är PFLP, som är en terrorstämplad organisation av EU, USA och stora delar av övriga världen. Och det kom ju fram dels utifrån NGO Monitors granskning. NGO Monitor är ju en organisation som vi hade här på bokmässan. De var ju tänkt att tala, men fick inte för Globala torget. De hade ju rapporterat om de här 6 organisationerna, och deras material utifrån de här 6 organisationerna kan man ju se på deras hemsida, att de har kopplingar till de här organisationerna. Det var också så att holländska regeringen slog fast via en oberoende utredning att en av de här organisationerna, pengarna hade gått till den här organisationen för att finansiera ett mord på en israelisk kvinna. Den rapporten hemlighetsstämplades av holländska regeringen så småningom. Okej. Okay. De organisationerna hade alltså ekonomiska
och personkopplingar till en terrorstämplad organisation. Så egentligen vad du säger är att det inte är konstigare att terrorstämpla dem än om vi hade hittat en organisation här i Sverige som finansieras och har personkopplingar till IS, så skulle vi förmodligen terrorstämpla den. Jag är ingen expert på lagstiftning och sånt där, men jag vet att Israels lagstiftning är den, alltså Tysklands och Spaniens är hårdare än vad Israels är. Så det här var tre departement som var inblandade i Israel. Det var strategiska departementet, det var juridiska departementet och så var det ett departement till som jag nu inte kommer ihåg. Nej, okej. Vill du kommentera eller ska vi? Nej, men det är väl det har ju varit en hel del diskussion om det där, men det är väl, tycker jag, ganska uppenbart att israeliska regeringen har en hel del på fötter när man har valt ut de här av väldigt, väldigt, väldigt många. Och som Martin var inne på så är ju Israels policy när det gäller organisationsliv extremt liberal och skiljer sig ju också som natt och dag från omgivande stater. Att man får ju skälla och gnälla och kritisera och skrika i princip hur mycket som helst i Israel utan att man får några som helst problem med myndigheterna. För det är en demokrati och det är öppet och skrika och gnälla och skälla och protestera. Det ingår liksom i kulturen. Det är att vara Israel. Mm. Ska vi nämna ändå innan jag släpper ut frågor vad som händer här? När vi planerade för vårt deltagande i bokmässan här på Globala torget så ville vi ha så skulle andra organisationer ha ett program om Israel som apartheidstat, som ju är en anklagelse som har framförts av Amnesty och av andra. Vi ville ha ett program som gav vår sida av saken när vi påstår att det inte är så, att det inte finns några separata toaletter för den ena folkgruppen och andra för den andra och så vidare, som apartheid innebar. Via en lång process där Globala torget ville ha till stånd en debatt istället för två olika program, så landade vi idag i en situation som vi inte hade förutsett, där en annan organisation fick ha ett program om att Israel är en apartheidstat, men vi hindrades från både debatt och att själva ha ett program om varför det inte skulle vara sant. Det där överraskade oss och vi får väl återkomma till det i utvärderingar. Men min tanke är närmast så här. Skulle det ha hänt? Det känns ju som en liten inskränkning i yttrandefriheten. Så känns det för mig. Skulle det här ha hänt i Israel? Tror du? Alltså, generellt så är ju så uppfattar det väl de flesta det. Alltså att ramarna, alltså vad heter det? Korridoren, åsiktskorridoren är otroligt bred i Israel. Ja. I Sverige finns det ju en känsla av att man ibland kanske inte får säga saker. Och om man går liksom bort åt kanten så känns det lite jobbigt och då får man inte vara med i debatter och sådär. Inte jättemycket, men ändå det finns en tendens åt det hållet. I Israel så är det nog betydligt vidare gränser för vad man får säga och inte säga. Ja, precis. Därför att jag sa yttrandefriheten, och yttrandefriheten har ju med lagstiftning att göra, och det här har ju som har hänt här har ju ingenting med lagstiftning att göra, utan just den politiskt korrekta korridoren så att säga. Det känns för mig som försöker följa lite grann diskussioner i Israel och så, att det är mycket livligare diskussioner i Israel långt ut i kanterna än vad vi tillåter här i Sverige. Håller du med mig? Ja, alltså Vänskapsförbundet hade ett seminarium med Göran Persson för några år sedan på ABF. Och han fick frågan, hur ser situationen ut när man pratar om Sverige och Israel i media och sånt där. Och han sa att ingenting av det som uttrycks i Sverige har inte redan uttryckts i Israel. Och där är liksom debatten, det är på en helt annan nivå. Du får säga exakt vad du vill och det är väldigt, väldigt högt i tak. Och det ligger ju någonting i det. Liksom i vänstertidningen Haaretz så har du högerskribenter som kolumnister och i högertidningen Israel Hayom så har du vänsterskribenter som kolumnister. Det är ett helt annat tryck på åsikter och tillåtelse. Mm. Jag kan säkert få de här herrarna att prata ännu mycket mer. Jag tänkte ge er en chans att skicka in någon fråga. Ni har inte mikrofonen, så om ni säger den så jag hör den så kommer jag att upprepa så det kommer in på inspelningen. Vem vill ställa någon fråga till oss? Ja, visst.
Abraham Accords, det är ju väldigt intressant. Där har ju Israel under de senaste åren träffat ett antal avtal, lite olika avtal med arabstater som inte något av dem som man formellt har legat i krig med, men som har varit motståndare på olika sätt. För in det i den här demokratidebatten som vi för. Vad betyder Abraham Accords? Alltså, det har väl inte så mycket direkt koppling till demokrati i sig. För ett antal av de här länderna är ju inte några skolexempel på hur man ska organisera demokrati. Förenade Arabemiraten har ju många fördelar, men det är inte speciellt demokratiskt. Det kan man inte påstå. Men det är ju men några av dem är ju öppna samhällen. Alltså öppnare än många av de andra. Men jag skulle vilja säga att det är väldigt viktigt, och det har blivit väldigt mycket viktigare än många trodde. För det, dels har vi ju den här anti-Israel-opinionen som tror att det liksom går inte att göra någonting med Israel, men det är ju uppenbart att det gör det. Och det är ju också ett väldigt tydligt exempel på att alla i Mellanöstern vill inte ägna så stor del av sitt liv åt att hata judar och bråka med Israel, utan de vill utveckla sina samhällen och komma framåt. Och sen har vi naturligtvis Iran-aspekten på det här som är läskigt nu också, med tanke på att det finns ju risk att det blir ett väldigt konstigt avtal mellan USA och Europa och stormakterna och Iran, som ju kommer att ge ännu mer fria tyglar åt Iran. Så att det svajar ju. Men det är ju också naturligtvis en förklaring till att man har sökt samarbete med Israel, eftersom man är livrädd för vad som ska hända från Teheran och mullorna i Iran. Men jag skulle säga att det har förvånat hela världen att det här har blivit så stort, att det har blivit så många länder och att det har fortsatt att växa sakta, sakta, sakta. Ja. Jag har en kompis som, han är religiös. Han är jude, han håller shabbat, han håller kosher. Han älskar Abu Dhabi. Och anledningen är så här: fan, jag kan åka till Abu Dhabi och äta stek. Jag kan åka till Abu Dhabi och hålla kosher. Det här är ju en transformering utan dess like, och jag menar på att det är en fred som inte sker mellan ledarna. Freden med Egypten och Jordanien var ju ledarna som slöt freden. Både Bahrain och Förenade Arabemiraten har liksom ändrat hela sitt utbildningsväsende. Nu senast var Förenade Arabemiratens utrikesminister i Israel för 2 veckor sedan och besökte Yad Vashem, alltså Israels förintelsemuseum. Det har öppnats upp 10 kosherrestauranger i Abu Dhabi. Man öppnar upp studier för judendom, för israeliska studier. Det här var otroligt. Ja, det är väl till och med så, det vågar man väl ändå säga, att de här Abraham Accords, Abrahamsavtalen, ger väl ett visst hopp för en framtida fredsprocess, eller hur tänker du om det? Ja, men det tror jag. Jag tror att både Förenade Arabemiraten kan påverka palestinierna åt en viss riktning, och jag tror också att de kan påverka israelen åt en viss riktning. Sen kommer ju ingen av dem kunna fylla den både historiska och pågående roll som USA har. Men jag tror att man måste förstå att palestiniernas veto på att den här frågan ska lösas innan normalisering och fred sker mellan Israel och arabstaterna, det är ju över. Du kan liksom inte isolera en hel marknad utifrån en enda konflikt. Sen är det väl också viktigt att komma ihåg att, eller, alltså det som du var inne på, Martin, det här med att det var ledarnas fred. Det har ju, som säkert många av er vet, det har ju inte blivit liksom hjärtliga relationer med Egypten. Det är liksom, kulturutbytet är väldigt begränsat, och det är väl en del turister som åker fram och tillbaka, men det är ju liksom inte alls så att det är en öppen gräns där folk åker glatt fram och tillbaka utan problem. Och det är ju samma sak med Jordanien, som ju har en folkopinion som delvis har varit väldigt negativ. Och som du säger, som de här exemplen från Förenade Arabemiraten, alltså här har man inviger flyglinjer och man börjar samarbeta och handla med varandra på ett mycket mer bredare sätt. Och Marocko är väl samma sak med det, att det är liksom inte samma blåsningar. Det är inte bara ledarna som har kommit överens, utan här finns det en vilja till fred och utveckling på ett helt annat sätt. Men om vi går tillbaka till vårt tema om demokrati och så då. Kina blev inte mera demokratiskt för att vi började handla med dem på ett nytt sätt. Är det någon av er som ser någon sån här utveckling? Kan Israel med sitt system påverka Förenade Arabemiraten,
Marocko och så i demokratisk riktning. Finns det något som helst tecken på det? Ja, alltså oljan håller på att ta slut och till viss del, och jag tror att när Stefan Löfven valde som Socialdemokraternas ledare, så sa han: vi ska samarbeta med Israel, för Israel är en innovationskatapult. Han använde ordet innovationskatapult, och det är väldigt mycket samarbete när det gäller vatten, ekologisk mat och ja, annan high-tech och sånt där mellan de här länderna. Och någonstans så måste ju de här, de inser ju att de måste ställa om hela sin livsstil och ekonomi framöver. Och där tror jag att Israel kan spela en betydande roll. Ja, och jag som har sysslat mycket, jag ska släppa in någon fråga till, men jag har sysslat mycket med israelisk vattenteknik som är världsledande på många sätt, och Sverige som är så oerhört vattenrikt har väldigt mycket att lära av Israel om hur man ska hantera sitt vatten och sköta om sitt vatten. Jag noterar det här jätteprojektet som är på gång med just Förenade Arabemiraten. Enkelt uttryckt, finansierar en massa solenergi som ska byggas i öknen i Jordanien. För sol har de gott om, men vatten har de extremt ont om. Och så skickas energin över till Israel som avsaltar havsvatten och skickar tillbaka till Jordanien. Det är ett väldigt inspirerande projekt. Nu vet inte jag någon tidsplan, men ja, det var en utvikning från min sida. Mera frågor? Ja. Ja, de här rapporterna som vi refererade till i början talar ju om Israel så som det är erkänt av världssamfundet, och inte om Gaza, Västbanken eller Judeen och Samarien. Varför inte det, och vad händer om de skulle komma med? Ska du börja med varför inte det? Jag tror att du har svarat på den frågan. De här områdena är ju inte erkända av internationella samfundet, eller är under dispyt, va? Och då sen kan ju inte motiveringen få ligga på dem. Det har jag ingen aning om, utan det är den rankingen som Freedom House och The Democracy Index på Economist har gett, så att säga. Alltså de är ju inte delar av Israel. De flesta i Sverige talar ju om de här delarna som ockuperade. Västbanken, Gaza är ju blockerat, inte ockuperat, men medan i Israel så är väl termen att de är omstridda territorier. Man har inte bestämt var gränsen ska gå. Tanken är ju då fortfarande att det ska bli en stat, men den finns ju inte annat än då möjligen. Sverige har erkänt en stat där, men den finns ju inte definierad. Så det är väl det som är förklaringen. Men du... Ja, det är rätt. I östra Jerusalem så finns det ju en special situation där man kan bo och leva i Israel, eftersom de har annekterat det. Men där har man då har man inte rösträtt om man inte har blivit israelisk medborgare. Många har ju val att bli medborgare, men de har valt att inte bli det. Och de flesta som bor där, enligt den senaste undersökningen från Democracy Institute från Israel, har sagt att de vill tillhöra Israel framför en palestinsk framtida stat, därför att de inser att rättigheterna är bättre där än prospekten för en framtida stat. Men det är ju riktigt att de är inte medborgare, men de har ju möjlighet att bli det. Däremot har väldigt många, precis som druserna, sagt nej till det. Det var väldigt många druser i Golanhöjderna
som har sagt att vi vill inte vara medborgare i Israel, vi vill tillhöra Syrien. Mm. Ja, har du en sista kommentar? Vår tid är nästan ute. Lotta hade någonting att lägga. Jaha, okej. Vi får stanna kvar och prata, och det pågår tydligen ständigt inspelning, så då lägger vi väl inte ner mikrofonerna då. Är det någon som vill ställa ytterligare frågor så går det alltså bra. Nej, du måste gå. Tack för att du var här. Tack. Okej, det verkar lugnt. Ni är välkomna bort och titta på våra böcker om ni inte redan har varit i vårt bås och tittat och pratat lite mer med oss. Men då lägger vi av det mera formella pratet. Tack Martin, tack Mats, tack för att ni kom.